Mitt namn är Pia Tilliander och jag jobbar på RISE. Och RISE är ett från årsskiftet nybildat företag där tre stycken forskningsinstitut har gått samman till ett. Och det är SP där jag kommer ifrån ursprungligen, Inventia och Swedish ICT. Och RISE står för Research Institutes of Sweden. Och jag är projektledare för ett av innovationsklustren som Energimyndigheten har, som heter Beliefs. Och jag är inbjuden här idag för att prata om fördjupningsområdet Storkök som Belok har. Och där Beliefs också samarbetar med Belok i det fördjupningsområdet. Och jag tänkte att jag börjar lite kort och berätta vad Beliefs är för att det ska sätta sig i sitt sammanhang. Jag tänker berätta om möjligheter och potentialer i energieffektiva kök. Jag kommer att beskriva lite Beloks fördjupningsområde, Storkök. Och berätta om de workshoppar som vi har haft inom det. Och så lite kort då också om de projekt som vi har sökt inom Storkök. Beliefs innovationskluster, det är som sagt var ett av Energimyndighetens innovationskluster. Och vi har funnits sedan 2011 och det var relativt nystartat hörde jag. Så det är ju roligt att vi har hållit på länge med energieffektivisering här i Sverige. Och vi är ett nätverk och en mötesplats då för ökad energieffektivisering i livsmedelslokaler. Och Ulla Lindberg är koordinator och jag är som sagt var projektledare. Och vi skiljer oss lite ifrån Belok för att våra medlemmar, Beliefs står ju för beställargrupp livsmedelslokaler. Men vi har andra medlemmar också. Vi har inte bara beställarna som medlemmar utan RISE är bland annat medlemmar och vi har med oss energibolag och leverantörer av utrustning. Och vi finns i alla lokaler där man förvarar mat, tillagar den, äter och köper den. Däremot inga producenter ännu, så det hoppas vi att vi ska kunna utveckla oss i. Och varför har man då ett eget livsmedelskluster? Och det är ju för att här går det åt väldigt mycket energi. Och vi har då visat att bara genom att utveckla kylanläggningar så kan man minska energibehovet med 50% i dem. Och annars fungerar ju Beliefs precis som Belok. Vi ska ju driva utvecklingen framåt. Och jag ska ju inte prata om Beliefs här. Så att om ni vill veta mer om det så kan ni gå in på Beliefs hemsida. Eller ta kontakt med oss då. Vi har också nyhetsbrev och sådär. Men det kan ni se på hemsidan. Utan jag ska prata om energieffektiva kök. Och både Belok och Beliefs arbetar med kök. Och 2013 till 2015 så gjorde Belok ett utvecklingsprojekt inom energi i storkök. Och i bland annat i det här arbetet så kunde man visa att om Sveriges kommuner energieffektiviserar sina skolkök så skulle man alltså spara 550 000 kronor per dag. Det är en oerhörd möjlighet. Det blir 127 miljoner per år. Så, och det är bara i skolköken. Beliefs vänder sig lite mer till den privata sektorn, restaurangkök och så. Och vi har kört ett projekt där man visar att om man gör besparingar ifrån att man inte har gjort någonting alls så kan man spara ungefär 40% av den inköpta elenergin. Och både Beliefs och Belok har tittat på reningstekniker för ventilation. Och varför man gör det är ju för att man gärna vill återvinna den luften från värmen i luften.
Och då måste man ha en ren luft. Och var kan man då spara det här? Vad finns det för potentialer? Jo, det finns en hel del potentialer. Återvinning är ju en. Och det är ventilation. Det är också från kyl- och frysanläggningar. Och spillvatten kan man också återvinna. Man kan ju också stänga av olika utrustningar när man inte behöver dem. Till exempel ventilationen på natten. Och man kan timerstyra. Man kan se över sin belysning. Och inte minst viktigt, även bra teknik. Men man måste också se hur man själv gör och försöka kanske ändra sitt beteende. Och här kommer ju också utbildning in i alltihopa. Det är väldigt viktigt att man visar hur man själv då kan påverka, hur människan kan påverka energiåtgången. Och vilka åtgärder som är bra beror ju lite på hur köket ser ut. Så att någonting som är bra för ett kök behöver inte vara det för ett annat. Jag kan ju ta ett exempel. Vi tittade på Ikeas restaurangkök. Och där visade det sig att där är det kyl och frys och disk som är det absolut viktigaste att titta på. Men om vi tittar på en hamburgerrestaurang, där har de ingen disk oftast, eller inte lika mycket i alla fall. Där blir det utrustningen för att tillaga maten, grillar och fritöser, som är den stora potentialen för att utveckla. Och eftersom det finns sådana stora möjligheter som det gör här, så var det många som efterfrågade att det skulle finnas ett forum för att lyfta kunskapen. Och då bestämde sig Belock för att starta fördjupningsområdet Storkök. Och där då vänder man sig till aktörer som givetvis beställarna som är Belock, men deras leverantörer, storkökspersonalen och konsulter och entreprenörer. Och man har ju då fokusområden här som man vill titta närmare på. Och det man vill göra är ju att säkerställa att kunskapen lyfts, kommer fram och också sprids då. Och Belock vill ju då driva utvecklingen för att minska energianvändningen i kök genom att ha den här mötesplatsen. Och då kan man ju givetvis träffas fysiskt, vilket är jättebra, och utbyta sina erfarenheter och inspirera varandra. Och också då projektutveckla, alltså utveckla projektidéer som man sen kan söka pengar för. Och eftersom Belivs jobbar med i princip samma frågor, fast inte för storkök i offentliga miljöer utan mer för restauranger, professionella kök, så bestämde vi oss för att vi ser stora möjligheter om att vi samarbetar i det här. Det tillför ju väldigt mycket givetvis. Och då bestämde vi oss för att vi skulle göra workshoppar där vi bjuder in öppet helt enkelt. Så vi har faktiskt haft 2 stycken sådana här workshoppar som vi har då kallat för energieffektiva kök. Och det första var i Stockholm i oktober 2016. Och de här mötena, de har varit väldigt givande. Det är mycket energi på mötena och det är väldigt trevligt, men vi har också arbetat en del. Men det är ju viktigt det här att bara nätverka och byta erfarenheterna. Och i det första mötet, det var ett open space-möte. Det kan ni nästan se på den första bilden där uppe. Och det betyder egentligen att det är deltagarna på mötet som sätter agendan. Så alla deltagare har möjlighet att tala om vilket område de vill diskutera. Och så sätter man upp det på en vägg. Och sen när de som har föreslagit sina områden
gjort det så får de andra som deltar komma och tala om var de vill vara med och diskutera. Men det är inte så att det är hugget i sten, utan om man känner att nu kan jag inte tillföra mer i en diskussionsgrupp, då går jag helt enkelt till en annan. Och diskussionerna kom igång jättebra här och vi fick flera konkreta projektförslag. För mycket är ju att vi vill ha projekt så att vi kan få bättre kunskap. Så i Göteborg i mars i år så fortsatte vi att utveckla de här förslagen som hade kommit fram från första mötet. Och det mötet var lite mer uppstyrt. Där hade vi då satt stationer med de förslag som fanns från första mötet. Och vi hade också utsett en ledare för varje station. Och så fick folk sätta sig och vara med. Och syftet här var då egentligen att göra det här förslaget så konkret så att man faktiskt skulle börja och nästan skriva på ansökan om medel för ett projekt. Och då, det har resulterat i flera stycken projektförslag. Och det gröna här ska jag berätta lite mer om. Det är faktiskt ett befintligt projekt. De blå är projekt som är inskickade. Där vi har alltså inskickat in dem för att få finansiering. Och får väl förhoppningsvis svar ganska snart på det. Och sen har vi då några som har vanlig text. Och det var andra förslag som inte blev så väl genomarbetade så att vi kunde skicka in dem som en ansökan. Jag kan bara nämna de här andra lite kort. Och nationell standardmärkning, det handlar egentligen om att man skulle ha en energimärkning på maskiner i storkök. Det optimala energiköket handlar om att man skulle kartlägga och demonstrera hur man bygger. Så att när man nästa gång bygger tänker man, vad skulle jag ha gjort annorlunda? Uppgradering av småkök är lite samma sak. Fast där tittar man på småkök och då tänker man sig de köken som finns i offentliga byggnader. Som till exempel personalrum eller kök på en avdelning på förskolan. Och då ville man titta på hur ska vi göra när vi renoverar dem. Kan man få fram en checklista? Titta också på drift och underhåll. Vad vinner man på att ha ett förebyggande underhåll istället för att åtgärda när någonting går sönder? Och att mäta är att veta. Och mäta rätt i att veta skulle jag vilja säga istället. Men så heter projektidén. Och här tänker man att om man mäter och ser förändringar så kan man också hela tiden göra förbättringar kontinuerligt. Sen så har vi då incitament win-win, och det är väl i angränsande till nästa föredrag skulle jag vilja säga. Hur skriver man avtal mellan till exempel fastighetsägare, hyresgäster, energibolag så att alla vinner på det när man ska göra en åtgärd för energieffektivisering. Då kommer jag in på de här som faktiskt har blivit projekt. Nu är det inte mycket tid kvar ser jag här. Och det här är beteendeförändring för energieffektiva storkök. Och det är ett projekt som CT driver nu. För det har redan fått medel. Och det handlar egentligen om hur man ska utbilda då storkökspersonal. Och att man kan ha ett körkort, ett ekokörkort. Som var ungefär som det här datakörkortet som fanns i offentliga miljöer förut. Energieffektiva frysrum. Det handlar om att man inte bara ska upphandla på pris utan också för vad får man ha för prestanda på frysrummen och kan man då spara pengar på det här. Och nyttan av det är ju att man faktiskt ser om det är några problem med dåligt byggda frysrum om vi säger så. Och att man kan få fram en kravspecifikation på det här. Och det här är ju då inskickat en ansökan till Energimyndigheten.
Ett förslag var branschstandard för utvärdering av fettreduktionssystem. Och där är det faktiskt CT med Josef som sitter här som en av idégivarna tillsammans med oss på RISE som har skickat in den här ansökan. Och man vill ta fram då en teststandard, en testmetodik för att visa hur effektiva olika typer av fettreduktionssystem är. Hur effektiva de är. Och egentligen så är det ju jättebra för då kan man öka värmeåtervinningen och man minskar också lukt och brandrisk. Och man förenklar och förbättrar inköpsprocessen och gör det enklare för de som upphandlar. Sen har vi slutligen framtidens hem- och konsumentkunskapslokal. Och där vill man egentligen bygga om de lokaler som finns som har varit likadana som 50-60-talet så att de blir funktionsdugliga, moderna. Och nyttan med det är ju det att det skulle ju stimulera lärandet och man kanske också kan nyttja lokalerna till någonting annat än just bara hemkunskap på dagarna. Och elevernas kunskap ökar ju också då och det är ju de som är i framtiden. Det är de som kommer att vara nästa generations konsumenter och beställare. Och det här är, den här ansökan är inlämnad till KK-stiftelsen och det är högskolan i Kristianstad som var idégivare till den. Så nu så säger jag tack och jag säger välkommen till nästa möte i Stockholm i höst någon gång. Vi vet inte riktigt var. Men... Och har ni frågor, synpunkter eller projektförslag eller tyckte att ni brann för något av de här projektförslagen som jag pratade om så kom gärna och prata med mig. Tack Pia. Har vi någon direkt fråga till Pia? Lite beroende på vilken typ av verksamhet man jobbar med så kommer man mer eller mindre i kontakt med kök. Skolvärlden, det är ju det är klockrent. Är man inom vård, sjukhus... Också väldigt mycket, mycket stora kök. Man kan ju jobba mycket med livsmedel om man har bensinstationer och sånt också. Ja. Mm. Det är inte det man tänker på kanske. Men... Okej, Pia. Mm. Tack så mycket. Tack så mycket. Mm.